Yes. Salaam alaikum. Est-ce que vous voulez bien, chers brothers et sœurs, à l'intra et à la seconde, frère, je vais vous faire un voyage. Kan bröderna också stänga dörren? Så kan vi börja igång. Salam alaikum. Jag hoppas att ni har en bra dag och konferens. Välkomna till detta samhällsprogram och specifikt denna panel. Som ni alla vet, eller som ni kanske känner till, jag vill börja med en fråga, en handuppräckning. Hur många av er följde drevet mot Omar Mustafa som pågick ett år? Så jag aktivt följde. Shalom, det är många. Vi är här egentligen för att det är ett år sedan drevet mot broder Omar började, eller det islamofobiska drevet. Och det finns ingen annan bättre än Omar själv som kan prata om det. Men vi har också till vår hjälp broder Kitim Basabouni, som är aktiv i organisationen Muslimska mänskliga rättighetskommittén, som också hade en sak att säga i hela den här affären. Med de här herrarna, våra bröder som sitter här i panelen, så ska vi försöka gå igenom vad som egentligen riktigt hände. Det var mycket som skrevs, det var mycket man pratade om, men vi ska försöka bena ut vad som egentligen hände under drevet och ge en liten analys i det hela. Vi börjar med att berätta vem Omar är. Omar är en broder från Tensta. Har gift och barn, Leila, Shalla. Omar har varit engagerad politiskt väldigt länge. Kanske inte partipolitiskt, men politiskt. Varit engagerad i scoutrörelsen, i frågor som även i nykterhet och framförallt i frågor som berör rasism och islamofobi, där han har tagit en framträdande roll i de frågorna, där han verkligen på daglig basis jobbat mot all form av rasism. Hon är också väldigt driven broder, idésprutare. Jag jobbar ju med honom dagligen, så jag vet han har idéerna, bara ibland måste man kanalisera dem. Men han är väldigt idéburen och hans engagemang går faktiskt inte att sätta upp på. Hans drivkraft går inte heller att sätta upp på. Och han har faktiskt en enorm vilja att jobba mot ett samhälle som han vill ska bli bättre. Precis som många andra ungdomar egentligen. Omar dock blev invald, eller han blev efter valet 2010, när Sverigedemokraterna tog in i riksdagen, då tänkte han, någonting måste verkligen göras. Sverige är på väg åt fel håll, rasismen normaliseras, och det största tecknet på att rasismen normaliseras är att vi har ett öppet rasistparti i riksdagen. Så han valde att engagera sig, och han var även arg på att samhällsklyftorna ökade generellt. Att människor som hade redan bra fick bättre ställt och de som hade det sämre fick ännu sämre ställt. Och då valde han att engagera sig i partistyrelsen. Och redan ett år efter så blev han invald i Stockholms stads styrelse, i Stockholms stad. Och redan där, när han blev invald, så började folk höja på ögonbrynen. Vem är den här Omar? Vad gör han här? Varför sitter han här? Så man började liksom, när han valde Stockholms stads styrelse, då redan då började diskussionerna om Omar. Men sen blev han invald i partistyrelsen, Socialdemokraternas partistyrelse, som suppleant, va? Eller, ja. Du är fjärde ersättaren som där, va? Fjärde ersättaren, kommer ihåg det? Alltså. Nej. Eller? Jag minns inte placeringen. Ja, men det var långt ner i alla fall, det minns jag. Men, så har jag ju sagt att jag fick en post i styrelsen. Och då händer grejer, och 7 dagar senare så avgår broder Omar. Ni ser bakom oss Stefan Löfven. Han säger, Omar, Mustafa till mig, måste välja. Vad det betyder. Vi ska ta reda på vad det kanske betyder. Därför vill jag ställa egentligen första frågan till båda mina gäster, panelister här.
Det börjar med Kitima Sabuni faktiskt. Nu har det gått ett år. Vad är dina spontana tankar och reaktioner efter det? Nu har man ju hunnit att tänka och smälta och kanalisera den här stormen. Tack Rashid för frågan. Du skickligt lämnar publiken med de här förväntningarna som de har för att höra av Omar genom att ta dem via mig först. Det är ingen fara, jag väntar lite till. Om jag får säga hur jag såg på den här händelsen ett år efteråt så måste jag säga att jag tyckte då att det som skedde borde ha varit en transformativ händelse, alltså någonting som ändrade på saker och tog oss in i en slags ny tid, nytt paradigm, för att villkoren hade helt enkelt skiftat så tydligt, för saker som kanske fanns under ytan blev plötsligt öppet sagda. Vi har ledaren för Sveriges största parti och den som de flesta tror kommer bli vår nästa statsminister säger till svenska muslimer, Sveriges största religiösa minoritet, att ni är inte ett folk för vårt parti. Som det står på den här rubriken, då måste välja. Alltså du måste välja mellan din muslimska identitet, du måste välja mellan att vara en företrädare för Sveriges största muslimska organisation eller att vara med oss. Och det där handlar inte bara om Omar, det var ju en passning till att alla sitter i det här rummet och Sveriges 400 000 muslimer. Och jag tyckte att det var en helt otrolig grej för en politiker att säga, för ett parti att ta den ställningen. Och jag hoppades och väntade på att det skulle få konsekvenser för det här partiet. Historien är inte helt klar än, men det känns som att när Socialdemokraterna gjorde den här avvägningen, för han tänkte inte ut det här på egen hand, Stefan Löfven, och funderade och stötte och blötte, så tänkte de att med svenska muslimer, det är människor som man kan trampa på, driva med, inte värdera på något sätt alls, och de kommer ändå komma tillbaka till oss och rösta på oss. Så vi kan göra det här för att stilla drevet eller andra människor, och vi bara säger det här som löser sig. Så på det sättet så borde det här vara en vattendelare. Frågan är, vad betyder det här? Vi får väl se nästa val om svenska muslimer reagerar. Men det blir ju oerhört stort historisk händelse på det sättet. Och se vad det är. Vad säger du om det? بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي jag vill börja med att säga att jag vet att Rashid har varit tveksam till att hålla det här på det här sättet, dels för att jag inte gillar snyfthistorier och dels för att jag vill inte personifiera den här händelsen eller det här drevet. Det handlar inte om en person, utan det finns andra strukturer och mekanismer bakom det. Som jag är glad över att Roke Timberg är här för att hjälpa mig belysa de mekanismer och de strukturerna som har varit bakomliggande i det som har skett. Vad är frågan? Dina spontana reaktioner ett år. Du måste ha tänkt mycket. Måste du ha gjort? Ja. Jag har inte ändrats en millimeter, vare sig mina åsikter eller mina ställningstaganden eller mina värdegrunder eller i mitt engagemang. Det enda skillnaden mellan nu och för ett år sedan är att jag är partipolitiskt obunden numera. Kort reflektion. Jag tänkte passa vidare att fråga till Ulrike Timba också, som du också kommer säkert att svara på. Men det är det här med när man väljer eller försöker fiska efter muslimska röster, så är det ju en idé att man ska hämta någon representant från den målgruppen, och sen ska man liksom skicka den personen till en ort och säga hej, det är jag som är er representant, och sen hoppas man på att det ska leda till många röster. Och många kritiker hävdar att liksom, det är inte rätt väg att gå. En person som Omar, han representerar inte alla muslimer. Och därför borde han inte ens överhuvudtaget bli invald i partistyrelsen.
Hur ser du på det? Ja, först och främst så när någon pratar på det här sättet så måste man tänka på varför pratar de på det här sättet. Varför kommer den här farhågorna upp just när det handlar om muslimsk representation? För sanningen är att den liberala demokratin, den som vi så att säga ska leva under, den bygger på en representation från gruppen faktiskt. Annars har den ingen legitimitet. Det är därför till exempel olika partier alltid varvar sina listor med män och kvinnor. Därför vi har ett valsystem i Sverige som gör att man får in människor från olika delar av det här landet. Det är därför det är viktigt att olika åldrar är representerade och så vidare för att man ska kunna ha någon legitimitet. Och det här gäller ju, eller borde gälla på samma sätt för gruppen svenska muslimer, den största religiösa minoriteten. Men just när det kommer till oss så kommer det upp de här diskussionerna, att man kan inte slocka representanter, man kan inte göra hit eller hit. Så det är otroligt, det är bara fånigt som resonemang, men jag är mer intresserad av varför säger man de här sakerna just när det kommer till muslimer. Och jag skulle vilja säga att det finns en mycket medveten vilja att hålla tillbaks ett svenskt muslimskt politiskt aktörskap. Alltså man ska inte som muslim agera politiskt, speciellt inte om man har en muslimsk identitet, och agera utifrån den i någon mening. För att jag tror att det finns ju andra muslimska representanter i politiken. Och så länge du inte har en, som i Omars fall, där det var känt och tydligt att han hade en islamisk identitet, att han hade en sådan värdegrund som tydligen har en värdegrund i politiken och därför gör att han kanske tog vissa ställningstaganden, så blev Omar problematisk just därför. Han hade bara varit en person från ett muslimskt land och i övrigt bara tryck på knappen som alla andra, så hade det inte varit något problem. Men jag tror att de kände att det här är en kille som skulle ta en stark ställning i Israel-Palestina-konflikten. Det här är en kille som har starka värderingar när det gäller rättvisa. Det här är muslim helt enkelt. Och det tyckte man skulle bli svårt att jobba med. Om vi backar bandet ett år och lite några månader tillbaka, skulle du kunna berätta processen hur det såg ut? Alltså från att du fick beskedet, att du blev invald och sånt. Framåt. Jag kan backa tillbaka ännu mer än så. Som du nämnde, Rashid, så jag gick med i Socialdemokraterna dagen efter valet 2010. Efter att valresultatet kom upp och det framgick att Alliansen skulle fortsätta en mandatperiod till. Sverigedemokraterna hade tagit in i riksdagen och dagen efter gick jag med i partiet. Och anledningen till att jag gick med i det där partiet var två anledningar. För det första tyckte jag att partiet saknade en ideologisk drivkraft, saknade kunskap och engagemang i de frågor jag brinner mest för. Det här var ett viktigt parti, ett parti som jag delade värdegrund med, men som inte riktigt kämpade ut efter den värdegrunden de själva hade. Den enda debatten som partiet förde kring rasism under det året, det var huruvida man skulle ta debatten med Sverigedemokraterna eller inte. Det var liksom den antirasistiska politiken inom Socialdemokraterna. Ska vi sitta i samma panel som Sverigedemokraterna eller inte? Det fanns inget snack om hur man skulle bekämpa eller bemöta den strukturella rasismen, hur man skulle bemöta den etnifierade segregationen som vi såg i Sverige. Det fanns inget snack om något som har med strukturell rasism att göra. De klassiska arbetarfrågorna som partiet grundades ut efter, som handlar om de jobbar för de svaga, jobbar för de arbetslösa, jobbar med solidaritet, jobbar med jämlikhet. De frågorna saknade en modern kontext. Partiet fattade inte riktigt att vi i dagens samhälle har en arbetslöshet som riktar sig till en viss grupp av människor. Det är inte liksom en generell arbetslöshet, utan det är vissa typer av människor som är arbetslösa. Det är folk som har en viss hudfärg, det är folk som har ett konstigt namn som är arbetslösa. De hade ingen aning om att om man heter Hassan så blir man inte inbjuden till arbetsintervju. Till skillnad från att man heter Erik
vilket forskningen faktiskt har visat. De typer av frågorna saknades i partiet. Det var något som fick mig att känna. Jag har jobbat, jag har kämpat med de här frågorna i civilsamhället, men det är ändå i partierna besluten fattas, det är där besluten tas. Och precis som många vet tror jag fanns en rädsla till att, men ska jag verkligen binda mig till ett parti? Kan jag köpa hela partiets koncept eller inte? Jag kom fram till, ja, det är där besluten fattas. Jag håller med i de grundläggande frågorna. Vill jag driva de här frågorna på allvar så måste jag driva dem i beslutsfattandets korridorer. Den andra anledningen till att jag gick med i Socialdemokraterna var att jag var så trött på de här muslim-alibin som hela tiden skulle tas fram för att representera mig och er. Ni känner till de här muslim-alibin? De som säger, min mamma ber. Och sen i nästa mening så säger de, det mest islamofobiska man någonsin kan tänka sig. På bästa sändningstid. Jag var så trött på de här muslim-alibin och kände ett ansvar till att, okej, men jag kan inte klandra partiet om jag inte finns där och tar plats. Det är ingen som har hindrat dörren för mig att faktiskt gå in och engagera mig. Så jag kan inte klandra partiet om jag inte har gjort mitt. Så då var det att jag gör mitt. Så att jag inte brister i engagemanget. Så jag valde att gå med i partiet. Engagerade mig med partiets troende sidoorganisation, det som hette Broderskapsrörelsen innan. De bytte namn till Trosolidaritet. Jag var med och fattade beslut på den kongressen att byta namn så att de inte bara är en organisation för kristna socialdemokrater utan de skulle vara en organisation för troende socialdemokrater. Är det den som... Det är någon syster här som har låst barnvagnen på dörren så att man kan inte få loss barnvagnen och det är en säkerhetsfara. Nu ska vi börja brinna här så blir det svårt att öppna den dörren. Så han är brodern där i grön t-shirt som står där. Han är väldigt snäll. Kan du gå fram till honom och reda ut det? Så är det snälla. Helst det så fort som möjligt. Annars klipper han låset till den. Fortsätt Omar, förlåt. Ja, så jag engagerade mig såklart i de frågorna. Det är mest för vi var med och startade en förening som heter Hjärta för i Stockholm. Och vi jobbade väldigt mycket med antirasism, med global rättvisa, jämlikhetsfrågor. Sen blev jag nominerad till Arbetarkommunens styrelse. Det är alltså Socialdemokraterna i Stockholms stad, partidistriktet i Stockholms stad. Jag blev nominerad till partistyrelsen. Och varit föreslagen av valberedningen. Och det var en fördom som jag hade om partiet att där partiet släpper inte fram folk hur enkelt som helst utan man ska typ vara inavlad och ha varit SSU-are som har varit 13 år och liksom knackat dörrar och bryggt kaffe på torgen innan man ens får liksom en plats i någon sophämtarnämnd. Men den fördomen bröts när jag blev nominerad eller föreslagen till styrelsen. Det var jag såg det väldigt positivt. Efter att valberedningen hade föreslagit mig så kom den första interna brevet, om man får kalla det så. Då var det en partikollega som hade skrivit ett brev på ungefär 6 sidor som han skickade till samtliga ombud på det representantskapet om varför man inte ska välja mig till partiets styrelse i Stockholm. Och det var 6 brev som handlade om hur jag jobbade med antisemitiska palestinier och hur jag önskade död av homosexuella och hur, ja, det är en, du vet den här klassiska islamofobiska grejen, det är kvinnoförtryck, homofobi, antisemitism. Den fadderullan. 6 sidors långa brev. Han klippte och pistade ganska mycket från såna rasistiska hat-sajter som ett argumentation för varför man inte ska välja mig. När det där brevet kom ut så kontaktade mig valberedningen direkt och de blev skraja direkt. Det är klart att de första gången så hör att men det här verkar vara en bra kille, då nominerar de. Men så fort de hör antisemitism, homofobi, kvinnoförtryck så backar de direkt. Och var väldigt nervösa. Så skickade de ett brev till mig och sa du har kommit en hel del klagomål här. Vi skulle vilja be dig klargöra din position inom rasism. Och vi vill ha raka svar, inget finlir, tack. Det var liksom brevet från valberedningen.
Och tålmodig som jag var så fick jag ett svar. Med raka svar utan finlir och förklarade min position inom rasism. Och berättade hur liksom hela mitt liv pressade kring antirasism och hur det som var centralt i det här brevet var att det var mitt engagemang i Palestina-frågorna. Och personer, jag fick meddela på det sen, personer som skrev det här brevet var medlem i Socialdemokratiska Israelvännerna. Så jag förstod att det handlade ganska mycket om reaktion på mitt engagemang för Palestina-frågan och huruvida jag stödde olika palestinaktivister eller inte. Och koppla mitt palestinaengagemang till antisemitism som en klassisk skuldbeläggning för palestinaktivister. Så förklarade till valberedningen att hur jag ser på antirasism, hur jag har jobbat, vilka projekt jag har deltagit i, vilka antirasistiska demonstrationer jag har deltagit i. Liksom för att, väldigt tålmodigt att förklara till dem. Du vet när man blir oskyldigt anklagad så kan man bevisa sin oskuld. Och det var det jobbigaste brevet jag skrev. Men jag gjorde det. Och bland annat så var jag väldigt öppen och ärlig att jag har en syn på rasism. Att rasism inte är enbart ett hat eller en fientlighet eller misstänksamhet mot den andra. Rasism är en fråga om makt. För mig är det inte rasism när en svart sydafrikan under apartheid skriker vita djävul. Det är inte rasism. För det är en fråga om maktposition. På samma sätt så är det inte rasism för mig när en palestinier under ockupation skriker jävla jude. Det är inte riktigt rasism. Rasism handlar om makt. Det finns en grupp som förtrycker en annan grupp på grund av att den andra gruppen har en annan hudfärg, annan etnisk bakgrund och så vidare. Så hela mitt engagemang för Palestina-frågan är en antirasistisk rörelse, eller ett antirasistiskt engagemang. Så efter att jag skickat dem det här svarsbrevet så var de tydligen nöjda och sa att de skulle ändå behålla sin nominering och sitt förslag. Och blev valt till styrelsen. Och det var ju andra partikamrater som också gick ut i media. Det var en högt uppsatt partirepresentant, en person som sitter i riksdagen. Som sitter i riksdagens utrikesutskott. En person som var en av få svenskar som satte politiken för hur Sverige skulle engagera sig i arabiska vårenländerna. Den här personen gick ut på Newsmill. Ni som känner till Newsmill vet kanske att det är där alla rassetroll brukar hänga. Och skrev... Man kan säga att det är en städad version av Flashback. Ja. Och skrev en artikel om där hon kritiserade partiet för att ha valt mig till Stockholms arbetarkommuns styrelse. Och skrev en artikel om hur vi muslimer konspirerar för att infiltrera partierna i syfte att ta över. Det var så hon skrev. Och hur jag och Mehmet Kaplan och Abdelazak Weber är liksom... Vi sitter liksom i hemliga rum och planerar hur vi ska infiltrera partierna och sen ta över Sverige. Då skickar jag liksom också ett brev till partiets styrande organ. Ni måste fatta att det här är ganska allvarligt. Det här är liksom, om inte det här förblir på er motsagt så blir det ett problem. Ni måste säga emot den här människan. Det är inte okej att en partikamrat hoppar på det. Det brukar aldrig hända att partikamrater hoppar på varandra eller på Newsmill. Men det blev oemotsagt. Sen var det här med partistyrelsen. Yes. Och då var det så att jag hade inga alls ambitioner att gå med i den partistyrelsen. Jag, ni som känner mig vet att jag är väldigt upptagen. Jag har verkligen inte så mycket tid med det. Men det kom flera personer som hela tiden liksom, men det är viktigt med. Det kom från partisekreterare Karin Finsholm. Det kom från ordförande för arbetarkommunen Veronica Parasholm. Det kom från partisekreterare i Stockholms stad Olle Burell. Från flera framträdande socialdemokrater som på olika sätt satt med mig, bjöd in mig till olika träffar för att övertyga mig att bli nominerad till partistyrelsen för att citat Veronica Palm. Det är inte bara det att du är duktig och har bakgrund i folkrörelse, men det är också för att du är ordförande för Islamiska förbundet. Hon sa faktiskt så.
Det är för att du är ordförande för Islamiska förbundet som vi tycker det är viktigt att du är med. Och vi vet att vi inte har haft goda representanter för muslimer i vår partiorgan tidigare. Men det var inte klart med om jag skulle bli nominerad eller inte. Partistyrelsen hade en valberedning. Jag vet inte om jag följt den debatten, men det var en valberedning som inte var överens. Och de kunde inte presentera ett förslag. Och de satt och bråkade i hela partikongressen. 2 timmar innan partikongressen skulle avsluta så ringer de mig från valberedningen och säger att de har bråkat en hel del och inte överens om vilka som ska sitta var. Men, och det är också ett citat från valberedningens representant, att mitt namn var det minst problematiska. Det var den liksom hela valberedningen inte kände något problem med. Och då vill jag poängtera att både valberedningen och partiet, partisekreteraren och liksom partikansliet mycket väl medvetna om alla de här anklagelserna. Som sagt, det fanns ju ett internt partidrev innan. Så de är mycket väl medvetna om alla de här frågorna som handlar om kvinnoförtryck, homofobi och antisemitism och hur jag står och ställer mig för de här frågorna. Så 2 timmar innan partikongressen slut ringer de och frågar om jag slutligen så kan tacka ja. Och tackar jag ja. Och dagen efter kommer ut en artikel på den antirasistiska tidningen Expo, av alla tidningar, där de refererar till ordföranden för Svenska kommittén mot antisemitism, som tycker att det är problematiskt att jag blir vald till partistyrelsen. Jag som har varit med i en organisation som har bjudit in personer som vid andra tillfällen har sagt antisemitiska saker. Det de pratar om, det är den här konferensen. Ni som har varit med här några år vet om det. Ni vet att vi har 50-tal olika gäster. Och många gäster kommer från Mellanöstern. Och våra ärade imamer och shujuh kan få ut sig vissa saker ibland. I andra sammanhang. Många gånger ångrar de faktiskt. Jag har pratat med flera shujuh som har varit på våra konferenser och pratat med dem om saker de har sagt i andra sammanhang när de har varit förbannade på en fredagspredikan eller något liknande. Och de brukar ganska ofta faktiskt dra tillbaka saker som de inte håller med om. Alltså ångrar helt enkelt i efterhand. Hur som helst så var det, tyckte då kommittén mot antisemitism och Expo att det var ett problem att jag blev vald till partistyrelsen. Och sen började media köra igång. Och så fort media började köra igång så började olika intressegrupper, skulle jag vilja kalla dem, också att köra igång med sina race. Och då var det flera grupper på igång. Det var dels de som ville den sionistiska delen av de som vill bekämpa antisemitism. Jag är också en av dem som vill bekämpa antisemitism. Men det finns en, som jag kallar det, sionistisk del som klandrar alla palestinaaktivister eller många palestinaaktivister på ganska skeva grunder för just antisemitism. Vilket är väldigt synd, för de urholkar begreppet antisemitism på det sättet. Sen fanns det grupper som vi kan kalla dem sekulära muslimer eller något liknande. Det fanns extrema feminister, det fanns olika grupper. Det fanns många grupper inom partiet som hade någon alltifrån att man kanske en intressekonflikt eller definierade mig som tillhörande en viss falang inom partiet. Alltså det var allt på en gång, kändes det så. Och drevet kom igång. Det är intressant, du nämner 2 antirasistiska organisationer som faktiskt alltså startade mer eller mindre och bidrog till en av Sveriges värsta islamofobiska drev. Och då undrar jag egentligen, för att det kom lite lägligt, var det så att Expo och SKMA kände till de här anklagelserna innan du valdes in i styrelsen? Alltså varför kom det just när du
blev invald i partistyrelsen? Jo, det är klart att jag känner till det. Jag hade en debatt med Svenska kommittén mot antisemitism ordförande på radio och vi var ju helt klart inte överens. Han ville att jag skulle lova och svära på att jag aldrig någonsin skulle bjuda in en person som vid något tillfälle har uttryckt sig antisemitiskt. Och jag försökte förklara till honom att nej, det är riktigt så vi jobbar. Jag själv är en sån person som gärna träffar folk, även om jag inte håller med om dem. Även om alltså folk som gör mycket gott, gör en del saker som inte är rätt. Jag vet att med samtal, med dialog, man visar. Jag känner våra tjur på våra föreläsningar. Jag vet att man ibland poängterar, men det stämmer inte. Som en tjej som hade sagt att judar bakar bröd med kristnas blod. Den där historien stämmer inte. Det finns många historiker som har faktiskt bevisat att det inte stämmer. Och även om det skulle stämma, även om det fanns någon knasig liksom, jude vid något tillfälle som dödade något kristet barn och bakade bröd med det barnets blod, så kan vi inte klandra alla judar för att det här är någon del av deras religion. Lika lite som jag tycker det är okej att man säger vi muslimer har en del av vår identitet och vår religion att spränga oss själva i luften på ett flygplan. Det är några muslimer som har gjort det, men det är långt ifrån en tro hos oss. Så det är klart att jag tror på att man kan förklara sådana saker. Man kan sitta, man kan ha möten. Det är nummer ett. Nummer två, så är det inte så att vi bjuder in knaspersoner, utan det är väldigt respekterade människor, de är väldigt kända, de har bra positioner. Och sen kanske de har sagt någonting som vi inte håller med om. Då tror jag mer på att man bjuder in dem och man samtalar om denna fråga. Det ville ordförande för Svenska kommittén liksom inte alls, för det tyckte han var väldigt problematiskt. Så vi har haft de här diskussionerna liksom under 2 års tid. Och så blev vi inte överens om hur man ska, eller ja, han tycker inte att man ska agera så som vi gör. Och vi är fast beslutna att jag tror inte att vi, ni som har varit med på den konferensen vet att vi sitter inte och proklamerar hat mot någon grupp på den här konferensen. Vi är väldigt medvetna om vad som sägs här. Och vi jobbar väldigt nära människor från olika tillhörigheter, olika grupper. Vi bjuder in föreläsare från den inriktningen och den inriktningen. Vi tror på det. Vi tror på att man ska ha en bred plattform där alla kan mötas. Men man bibehåller en respektfull hållning och respektfull ton såklart. Tack för det. Bror Kitty. Kitty Mo. När man liksom, det är lätt att kalla sig för att liksom, alla är antirasister idag. Det är inte svårt att kalla sig för att man är antirasist. Men jag skulle vilja också be dig att försöka förklara för våra åhörare den här logiken bakom Expos agerande. Och om den här kritiken egentligen, eller så kallade kritiken, kommer från många håll. Och liksom hur vissa grupper kanske har mer med varandra att göra än man kan tro. Ja, jag ska försöka lite grann. Så jag kan ju inte veta vad som snurrar i huvudet på Expo och vad de pratar om i sina möten och sådär. Jag kan bara titta på vad de faktiskt gjorde. Och vad som hände var så att den här antirasistiska organisationen, precis som Rashid säger, lånade ut sig till en kampanj och gav sanktionering till någonting som var det värsta islamofobiska drevet som jag i alla fall har sett i Sverige, som så många har kunnat vänta sig och ta del av det här oblyga sättet. Då var det viktigt att man hade den här antirasistiska organisationen som gav en slags välsignelse av det här genom sina fördömanden av Omar, för saker som de visste att han inte stod för, men som de hade bestämt sig för att vi ska driva det till den punkten att han måste bort. Och varför gör de det då i så fall? Det är förstås frågan. Och en sak är att det finns ju band mellan olika organisationer här. Jag menar, det var ju förhållande inom socialdemokratin som hade en konflikt med Omar. Och Mona Sahlin till exempel är en framträdande socialdemokrat. Det var förresten hon som gick ut och sa att Omar var antisemit i något. Han hade antisemitiska uttalanden, sa Mona Sahlin. Något som inte var sant. Som hon inte ens tog tillbaka eller bad om ursäkt för. Men Mona Sahlin tillhör en sån falang som inte stödde Omar. Mona Sahlin sitter också i Expos styrelse.
Och då blir ju saker lite problematiska för en slags jävsituation. Sen har vi ju Expo och de här passkommittén mot antisemitism. Där finns det också band mellan de företrädare för båda har suttit i båda för den här fastighetsteg och kivån. Tidigare kortvarig kulturminister ska suttit i båda. Alla de här, så det här, den här breda konsensusen om någon slags antirasist eller så vidare, den bygger på kanske direkta band mellan grupper, liksom en samordnad aktion för att nu fäller vi den här personen. Och det måste man ha i åtanke. Och alltså det här kanske går bortom antirasism. Det har med liksom andra syften att göra. Det kanske har också att göra med vilka som får vara antirasister och hur man ska vara antirasist i Sverige. Till exempel antirasism som också är solidarisk med människor utanför Sverige, som kanske är solidarisk med människor i Palestina som lever under en rasistisk ordning. Sådana antirasism man inte sysslar med, för blir man rasist i Sverige. Så att, jag tror att det var sådana grejer som var på spel där, och det är bra att det kommer ut. Ja. För att gå tillbaka till dig, Omar. Vad var det egentligen som hände under drevet? Okej, det var många olika aktörer som eldade på. Du undrar dels hur, vad sades det upp i ledningen? Veta liksom upp i ledningen, vad var det som gick i deras tankar? Och vad var det som fick dig att avgå till slut? Vad var det? Det var ju du som själv valde att avgå, säger de. Enligt Veronica Palm, om jag ska citera henne korrekt. Men var det verkligen du som avgick själv? Jag börjar med att under drevet så var det väldigt surrealistiskt. Alltså det var väldigt märkligt att läsa om den där Omar Mustafa. Det var tydligen en kille som var ansvarig för dödandet av barn i en del av världen. Vilket visade min vaccin skrev en artikel om. Jag var direkt ansvarig eftersom jag är kopplad till någonting. Så jag är direkt ansvarig för dödandet av barn i en del av världen. Expressen tyckte att Expressen hade fått hemliga uppgifter om att jag var mångmiljonär. Under 2009-2010 hade jag taxerat på mångmiljonbelopp. Min pappa blev arg på mig, han sa var de pengarna. Jag borde bra hemma den där perioden för att jag var faktiskt student. Jag försökte förklara honom. Så det var så konstigt att det var allt möjligt att säga. Så du till och med likat saker på Facebook. Ja, det var en anklagelse att jag hade likat saker på Facebook. Nej, men det var lite konstigt liksom. Man kunde säga vad som helst under den där perioden. Det kunde bara gå igenom. Hur som helst, i början av brevet så hade vi direkt kommunikation med kommunikatören på partiet om hur vi skulle hantera den situationen. Jag förstod direkt vad det handlade om. Det är inte första gången jag är med om det här. Jag vet exakt vilka aktörer som ligger bakom det, vilka frågor det handlar om, vilka beskyllningar det är. Det är inte första gången jag har varit med om det förr. Jag vet bara liksom, att jag anklagas för homofobi, kvinnofientlighet, antisemitism. Det är liksom standard på den här aktivmuskin. Det är ju rent. Så för mig var det inget problem. Jag kände mig inte alls pressad på det sättet. Det var helt annorlunda på partikansliet. Men vi hade strategier. Jag hade kanske 10 medieintervjuer under 2 dagar. Men det blev så fientligt, så intensivt. Alla ville se mig. Alla som hade problem med muslimer. Alla som hade problem med partiet. Alla som hade problem med viss falang inom partiet. Alla ville se sitt under den här perioden. Så det var en enorm press. Och det var nästan ingen som refererade till vad jag sa i media. Som sagt, det var 10 intervjuer under 2 dagar. Men de refererades alltid, så man refererade alltid till vad de andra hade sagt. Malin Pekul har sagt, och hon vet ju för att hon är själv muslim socialdemokrat. Och Kitsalini Bexpien och Sekine och Mona Salin. Man började referera till andra personer istället för att referera till vad jag faktiskt har sagt. Så jag har försökt förklara liksom, så gott det gick. Och det var inga problem, jag kunde fortsätta hur länge som helst. Jag märkte att partiet inte var så redo. Partiet hade precis kommit från en jättejobbig partikongress. De var utkörda, de orkade inte riktigt med det här. Jag sa till partiet,
när någon brukar verkligen göra bort sig. Alltså, jag har lärt mig det tidigare, när någon politiker verkligen brukar göra bort sig så brukar ni ge dem time-out. Så här, jag kan ta frivillig time-out, inte för min skull, utan för er skull, så kan ni hinna liksom planera hur ni vill göra med det här. Men det vill de inte, de vill hantera det här fort. Jag kan säga till er också, det var också något som inte framgick i media så mycket, det här med att vara ordförande för Islamiska förbundet. Det sa jag till dem från alltså, innan dreven ens började, alltså, från första början, att jag avser inte att fortsätta vara ordförande i Islamiska förbundet. Inte för någon anledning, det är bara för att jag faktiskt inte hinner med, alltså, det är omöjligt att hålla på med massa grejer på en gång. Så jag kommer lämna Islamiska förbundets ordförandeskap väldigt snabbt. Men det tog ju bara 2 dagar så jag hann inte riktigt komma igång med det. När det blev så intensivast, och det som fick det hårstrået som fick kamelen att falla, var den här gruppen. Jag hade hoppats på att det kom ut från partiledningen. Någon ledande person som kunde liksom bara lägga locket på. Lyssna nu här, vi känner den här killen, vi har pratat med honom. Liksom, it's fine. Vi vet vem han är. Vi gjorde inget riktigt. De höll sig borta. De lät några andra personer prata för partiet. Men det var ingen från partiledningen som egentligen ville gå ut och prata om det här. Trots att jag kallades in för förhör hos partiet. Partirepresentanter. Och de gjorde en research på allt som någonsin har skrivits om mig på sin nätforum. Och de började fråga mig. 2005 var du på en resa till Sudan. Vad var det där för något? Jo, jag var i Sudan. Jag träffade faktiskt inrikesministern i Sudan. Jag träffade folk från regeringen. Jag träffade också oppositionen faktiskt. Jag träffade den eritreanska oppositionen i Sudan. Jag har träffat folk, ja. Jag var i Libanon 2010. Jag träffade Hezbollah. Jag träffade Hamas. Jag träffade också de kristna falangisterna. Jag träffade Fatah. Vad är problemet? Jag har liksom bara tvungen att gå igenom och hela min livshistoria och berätta till dem. Jag hade inga problem. Jag vet att jag inte gjort något fel på det sättet. Så jag sa, fan, jag får ställa lika frågor som helst. Så vi gick igenom allt. Efter det där förhöret så säger de, vi vet att vi inte gjort något fel. Och vi vet att det är islamofobiskt. Och så säger hon också, Veronica då, och jag är också antisionist. Men pressen är för hård. Det funkar inte riktigt. Drevet är för intensivt och pressen är för hård. Okej? Okay. Så ni tror på att jag inte har gjort något fel. Men vad är förslaget? De hade inte riktigt några lösningar eller förslag. Förrän farbror här bak gick ut i media och sa att det inte gick att vara aktiv i Islamiska förbundet och medlem i partiet samtidigt. Eller medlem i partistyrelsen samtidigt. Och det är för mig ett väldigt, väldigt konstigt signal. För inte bara för mig utan för, tror jag, alla oss här. Varför är det inte okej att vara medlem eller aktiv i Islamiska förbundet samtidigt som man är med i partistyrelsen? Det fick jag inte riktigt svar på. Efter att han uttalade sig på det sättet så fick jag ett väldigt tydligt besked om att de var inte intresserade av att hitta en lösning, utan deras enda lösning var att jag var tvungen att lämna partistyrelsen. Jag fick beskedet om att partiordföranden inte längre vill ha mig i partistyrelsen. Jag har inte liksom förtroende hos partiordföranden. Deras förslag var till mig. Eller förlåt, innan det. Jag är tvungen att berätta det för att... Berätta. Det kom en massa konstiga så här, idéer om hur man skulle lösa den här krisen. Bland annat så ringde med en högt uppsatt person som tyckte att... du Omar, det här är med homosexualitet. Vi har ju många medlemmar i partiet som är... ortodoxa, kristna, katoliker och så vidare som också tillhör församlingar som förbjuder homosexualitet. Men de brukar säga så här, ja, det är förbjudet i min religion idag, men jag önskar att det skulle ändras inom en snar framtid. Kan inte du säga så? Så tror jag att det löser sig.
jag försökte förklara honom att nej, jag kan inte säga så. Det är inte min sak att ändra på min religion. Det är inte min sak ens att diskutera den här frågan. Jag är inte teolog. Och det har ingenting med saken att göra här, tycker jag. Och börjar ni kräva av mig att börja liksom, ta avstånd från min religion, då tycker jag det är ett problem. Då vill jag inte vara med i det här spelet. Liksom, jag förstår. Du får hitta en annan lösning. Och för er information, jag vet faktiskt bröder som har satt sig på sådana ultimatum. De har tvingats gå ut och säga, jag önskar att islam ändras eller reformeras eller något liknande. Socialdemokratiska personer, jag behöver inte nämna namn, men har sagt sådana saker för att bli lovad en plats inom listan. Hur som helst, till slut så kom de fram till den enda lösningen var att jag skulle gå ut som en duktig partilojal medlem och säga jag vill inte orsaka mitt parti större skada. Men du vet, Juholt grejen när han gick ut och så här, tog ansvar. Liksom så här. Förlåt mig turnén. Ja, med avgångsturnén. Jag vill inte orsaka mer skada för mitt parti, så jag lämnar min plats i partistyrelsen. Och jag kommer fortsätta engagera mig i partiet. De bad mig att fortsätta engagera mig i Stockholm. Men lämna partistyrelsen. Då sa jag till dem, alltså ni menar att ni vill sända ut en signal till allmänheten om att mina värderingar är problematiska. Så att jag platsar inte i partistyrelsen. Men det är helt okej att jag fortsätter engagera mig i Stockholm och går och jagar muslimska röster till det. Det kan ni glömma. Du vill inte ha det här partiet alls. Jag tror det handlar om att du har andra vänner i partiet. Problemet med många av dem här i partiet är att de har inget annat liv, de har partiet. Deras vänkrets i partiet, deras uppväxt i partiet, deras enda rörelse i partiet. Och jag, alhamdulillah, har andra vänner. Hur som helst så sa jag liksom att nej, då lämnar jag allt. Jag valde att först säga att jag lämnar alla mina uppdrag. Och jag lämnade mina uppdrag, var borta på en tjänsteresa en vecka, kom tillbaka, upptäckte att de spred massa lögner om mig, om att du var inne på Rashidet. Jag ville avgå, jag ville inte vara kvar. Då valde jag att göra den här presskonferensen och lämna partiet igen. Det tycker jag är viktigt för oss alla som sitter här. Frågan, hur kunde det här hända, det som hände i Oman, det som egentligen hände oss alla? Och det är ju för att Sverige är ett land som är präglat av islamofobi. Medierna är islamofobiska, partierna är islamofobiska, saker fungerar islamofobiskt. Om vi till exempel säger de här artiklarna som skrevs i Oman, det var så mycket lögner, det var så mycket allting, de bara köpte det på listan. Efteråt säger de, det gick lite fort med vad som hände och så vidare, men nej. Anledningen till att det gick som det gick var för att journalisterna var benägna att själva tro på allting som sades om Oman i det här tillfället. Om han var antisemit, om han var kvinnoförtryckare, om han plågade katter eller vad det stod i tidningarna. Allt det där trodde de på förhand och så skrev de det. Och sen i efterhand trodde de så här, oj var det inte sant kanske? Och varför trodde de det på förhand? De kände inte Oman, de vet ingenting om honom. Jo, för att han är muslim. Där måste man verkligen ha klart för sig. Det gäller inte bara, det gäller oss alla här. Vi tror att vi lever i ett land där liksom, det är liksom jämlikt och alla har samma möjligheter och så vidare. Men där har vi en såklart skillnad. Ett annat problem också kring den här drevgrejen och dess logik, det är att det kräver ju sitt bränsle, tyvärr. Säkert kanske några socialdemokrater här inne, men socialdemokratiska arbetarpartiet, det är ett parti som är fullständigt korrupt. Alltså, det har förlorat sin själ om du någonsin har haft någon. Alltså du har ett parti där så fort du har någon missnöjningsanledning av någon person eller någon krets så springer de ut sina vänner på Aftonbladet och sen resten av media och ventilerar. Och det blir artiklar förstås. Och så jobbar man på liksom.
Vad är det för ett parti? Jag menar, det sitter ju i Moderaterna, Abdelaziz Akwaberi för i riksdagen som har varit ordförande för Franska förbundet. Och det går ju bra, men det kanske är för att det där partiet åtminstone har så pass mycket skäl för att man inte pysslar med sådana saker. Så vad är det här för parti, Socialdemokraterna, som har någonting här? Och skulle jag vilja säga också, det värsta av allt i allt det här tycker jag, det var ändå att Socialdemokraterna och deras partiledare där, hans uttalade, jag tyckte de klädde av svenska muslimer. För han satt och tänkte, han bara, hur blir vi av den här situationen? Det kommer kosta oss någonting. Och han var beredd att kasta muslimerna framför bussen. För de visste att de här människorna kommer vi bjuda på en kopp kaffe imorgon och sen är det glömt. Och det är precis vad de håller på att göra också. Så de ringde väl och säger så här, men vi kan väl prata nu efteråt till Sveriges muslimska råd och sådana där, hur vi går vidare och vi får fortsätta gott samarbete. Samma människor som hon säger att vi kan inte ha något att göra med dem för deras värderingar. Och så sitter vi här svenska muslimer och vill helst också att det här bara ska gå vidare så vi kan kramas med Socialdemokraterna och Palmen räddade oss och fick komma till Sverige och sånt där och så går vi vidare. Alltså, man blir behandlad som man låter sig bli behandlad. Jag vill inte säga emot Libba, men jag vill bara nyansera lite. Jag håller med om att skriva partiet, men jag vill också tacka att det fanns väldigt mycket personer som visat stöd och mod. Jag tror aldrig det har hänt i partiets historia, eller något partiets historia, att partimedlemmar demonstrerade för parti i högkvarteret. Det var mycket folk som visade mod och stöd. Det finns gott folk i gräsrötterna, men tyvärr så är det inte gräsrötterna som är i makten. Tyvärr. Men det finns väldigt mycket goda människor som har faktiskt visat öppet mod, öppet stöd, som jag inte kan missa att tacka. Förutom alla ni såklart, en massa bröder och systrar som har visat otroligt stöd. Så det gör att man blir på det faktiskt ibland när man ser på det engagemanget som har visat. Med några ord kommer vi avsluta för denna panel. Inshallah, vi kommer säkert gå in ännu djupare i framtiden. Men tack alla för att ni kom och ha en fortsatt bra dag.